Something good about Örebro. Det är människorna i Örebro som är så fantastiska. Kan inte du göra en sån säljmening? Kom till Örebro och kolla på. Ja, det är knarket. Är det... Får man säga det? Ja. Ja, knarket är bra här. Det är bra brass, bra käk. Det är soft.